det här är en del av vår framtida strategi och vi har beslutat oss för en inriktning nu att Telia Sonera ska fokusera på Europa och också att uppfylla vår vision om att bli den nya generationens telekombolag. Och då måste man fokusera och som en konsekvens av det har vi också kommit fram till att det nu är en lämplig tidpunkt att gå ut och berätta att vi har initierat en försäljningsprocess av vår verksamhet i Eurasia. Och var det en konkret var det som inte gick vägen där borta? Ja, det är ju en samlad bedömning så det finns ju många faktorer som gör. Dels är det en del av vår strategi men sen har vi ju också haft vissa problem vad det gäller då hållbarhetsaspekter. Så som till exempel vilka partners vi har, vilket vi har kommenterat vid ett flertal tillfällen att vi har partners idag som vi själva inte skulle ha valt. Och det är framförallt Azerbaijan och Uzbekistan. Så sett i backspegeln, var det ett misstag att gå in i det området? Jag vill inte säga att det var ett misstag, men man måste göra rätt från början. Jag tror absolut att många bolag och också Telia Sonera är väl rustade för att kunna gå in på utvecklingsmarknader. Men då är det mycket viktigt att man gör rätt från början. Och här har vi gjort en hel del misstag från början. Och det har naturligtvis varit en problemställning för Telia Sonera sen att hantera. Kan man utesluta att det har begåtts något brott? Vi har ju sagt det vid ett flertal tillfällen att vi har inte kunnat utesluta det i de både interna och externa utredningar som vi har gjort. Men det är inte för oss att göra den bedömningen utan det är rättsväsendet som får ta ställning till det. Hur ska Telia Sonera se till att få hem sina pengar från de här områdena? Ja, det är en fråga som naturligtvis ledningen arbetar mycket intensivt med och det har man gjort en tid tillbaka och man kommer fortsätta att göra det också under den här försäljningsprocessen. Hur ser utsikterna ut tycker du? Jag kan inte gå in på det just nu utan jag tror att beskedet från oss är att vi naturligtvis gör allt vad vi kan för att kunna hantera just den frågeställningen. Och de intressenter som är intresserade av att köpa er en verksamhet i diverse områden, då, vad har ni för krav på dem? Ja, vi ställer samma krav på dem som vi gör på alla våra motparter som vi gör affärer med på Telia Sonera. Och vi har ett regelverk för det och det regelverket kommer vi naturligtvis följa. Finns det intressenter idag? Vi har just nu initierat den här processen och hur processen framskrider det kommer vi återkomma om när vi har intressenter och när vi har någonting att informera om då kommer vi gå ut och göra det. Finns det någon tidsplan för det här? Nej, det vi har sagt är att det är en komplex och tidskrävande process och vi har inte bråttom utan det kommer få ta den tiden det tar. Det är viktigt för oss att göra rätt också i den här processen. Ni ska växa på befintliga marknader. Europa är en stor del såklart. Det är en ganska tuff marknad idag. Hur ska det gå till? Ja, det är det. Och det är ju en del också. Det handlar ju både om geografi men också handlar om hur vi omvandlar Telia Sonera från att vara en traditionell telekomoperatör till att leva upp till den nya tidens krav från våra kunder, såväl konsumenter som företagskunder. Sista frågan bara. Vad beräknar ni att det här ger för avbräck i er resultaträkning? Det är alldeles för tidigt att gå in på den typen av frågeställningar. Det här är en del av vår strategi nu och sen så kommer vi fokusera på Europa. Och när vi har någonting nytt att berätta i både de delarna så kommer vi att göra det. Och vilka konsekvenser det får på vårt resultat.